Det är väldigt många som har sagt, jag är inte lika bra som vad du är på att uttrycka mig, så därför ber jag dig bli politiker, för jag hade inte kunnat göra ett bra jobb själv. Jag vill ta tillfället i akt att klargöra två saker. För det första, jag kommer aldrig någonsin bli politiker. Jag har helt enkelt inte personligheten för det. Jag föredrar skog framför människor. För det andra, anledningen till att jag är bra på att uttrycka mig är för att jag har vissa rutiner. Dessa rutiner kan vem som helst anamma och därför kan vem som helst bli bra på att uttrycka sig. Så länge de är villiga att investera energi i vissa handlingar. Så egentligen är din enda ursäkt ren lathet, och det är ingen ursäkt. Om du är dålig på något, bli bra på det. Så enkelt är det. Jag säger inte att det är lätt, jag säger inte att det inte kommer bli kämpigt, men i grund och botten är det så simpelt. Jag kommer ge konkreta tips för detta senare i videon. Ifall du vill hoppa dit redan nu så kan du kolla i videobeskrivningen för en tidsstämpel. Men först vill jag lägga den filosofiska grunden för det hela, då man skulle kunna säga på sätt och vis att frispråkighet är en livsstil. Det finns folk som säger att ja, men du kan ju komma undan med att säga sådana här saker för du är ju invandrare. Skitsnack. Det finns människor som på fullt allvar tror att jag är nazist, och det har det funnits länge. Långt innan jag började göra videos. Jag blir kallad rasist precis lika lätt som en svensk, för jag ser svensk ut. Jag pratar bra svenska som en svensk. Jag framstår som svensk även att jag inte är svensk, och därför så blir jag behandlad som en svensk. Men även om du inte ser svensk ut så kan du fortfarande bli kallad rasist. Husplatte är ganska vanligt ifall man är invandrare och bara lite till höger, som till exempel en moderat eller liberal. Är man svart och sverigedemokrat så kan man bli kallad din lilla svarting av vänsterblattar. Alla får skit när de yttrar sig. Det är så livet är. Poängen är inte att undvika fula ord. Poängen är att kunna förhålla sig till fula ord på ett konstruktivt sätt. För det första så får andra människors ord endast så mycket makt man själv är villig att ge dem. För det andra så begränsar man sig själv när man värderar vad andra människor tycker. Man måste inse att man inte kan leva sitt liv utifrån en önskan om social acceptans. Jag gillar frihet. Det har jag alltid gjort. Och därav har jag märkt att ifall man försöker passa in och bli omtyckt så lever man i ett fängelse. Man lever med konstant nervositet och man formar sitt beteende utifrån vad andra människor tycker. Man låter alltså sig själv bli tankekontrollerad av andra. Som en zombie som valde att bli en zombie av egen fri vilja. Kort och gott, man lever utifrån andra människors behov och inte sina egna. Och att vara så mycket av ett får gör att du inte har något existensberättigande. Du kan lika gärna ta livet av dig i så fall, för du är ju inte en riktig människa ändå. Du är inte din egen personlighet och du lever inte ditt eget liv. Du är en kopia och ett ytligt skal av omgivningens förväntningar. Vill du inte vara ett får så får du helt enkelt döda ditt bekräftelsebehov. Folk tror att man förlorar någonting på att vara frispråkig när man egentligen vinner sådant som fåren aldrig skulle få tillgång till. Det handlar i grund och botten om att få ut det mesta av livet, och för att kunna göra det så måste du först inse att du kommer dö. Ditt medvetande kommer att ta slut en dag. Du får inte hur många andra chanser som helst och du är inte garanterad ett lyckligt Disney-slut. Jag tror det är bäst vi börjar i den andra änden. The Guardian publicerade en intervju med en sjuksköterska som arbetade med vård av döende människor. Och det människor ångrade allra mest på sin dödsbädd var att de inte var modiga nog att leva enligt egen vilja. Många upplevde att de hade levt enligt omvärldens förväntningar snarare än vad de själva ville. Det de ångrade är alltså att de inte vågade ta vara på sin egen frihet. De ångrade även att de hade arbetat för mycket, tappat kontakten med sina vänner, samt att de inte hade unnat sig själva att vara lyckliga. Med andra ord, de har levt hela sitt liv som en jävla spermahink åt någon annans njutning. Det handlade aldrig om att de själva skulle vara nöjda. Det handlade om att göra någon annan nöjd. Genom att ha rätt åsikter, säga rätt saker, köpa rätt saker och göra rätt livsval. Och det är först när de är 80 år gamla och verkligen inser på riktigt att de kommer dö som de fattar hur korkat det är att inte leva för sina egna intressen. Människor vill inte vara ensamma och det är förståeligt, men här är grejen. Är man riktigt ärlig med vad man tycker och tänker och vågar ta den chansen så kommer man få bättre vänner i längden. För då skrämmer man automatiskt bort alla som man inte skulle kunna bli bra vän med.
och attraherar likasinnade istället. I grund och botten vill man allra helst bli omgiven av människor som förstår och respekterar dig för den du är. Och det kommer aldrig någonsin hända ifall man omger sig med ytliga relationer där man inte ens kan yttra sina riktiga åsikter. En givande vänskap går ut på att kunna se en människa för mer än enstaka åsikter de kan ha om saker och ting. En givande vänskap går inte ut på att man ska tycka precis likadant om allt. Det handlar om att kunna utbyta tankar. Det är så ett substansfullt utbyte fungerar. Jag har minst 5 personer i mitt liv som jag kan prata om precis vad som helst med, oavsett hur tabu eller mörkt. Jag hade aldrig kunnat få sådana relationer ifall jag allra högst av allt hade värderat bekantskaper där man bara pratar om fotboll eller vädret. Och grejen med sådana där ytliga relationer är att de är så fragila, för så fort personen lär känna dig på riktigt så kommer de sticka. För att du är konstig, du har ju åsikter. Jag tänker inte ens genomgå den processen, och det handlar inte ens om att ha bra självkänsla. Jag vill bara inte slösa tid. Jag kommer att dö. Det finns inget liv efter döden. Det enda som är garanterat är ett liv före döden. Så jag vill attrahera substans här och nu. Det finns alldeles för många idioter i världen. Jag behöver inte dessa i min direkta umgängeskrets. Att vara frispråkig är en livsstil för den som vill få ut något av livet. Vissa säger att de inte kan vara öppna med sina åsikter på sin arbetsplats för att de då skulle få sparken. Men varför jobbar du ens på ett själsugande, utmärglande ställe där du inte kan vara dig själv? Det är inte som att du har absurda, orimliga förväntningar på din arbetsplats. Det är inte som att du kräver rätten att gå runt utan byxor i bajsiga kalsonger framför arbetskamrater. Du kräver endast rätten till det som samhället redan har lovat dig. Rätten till demokrati och yttrandefrihet. Ifall du inte kan utöva den här rätten, vad är då poängen med att delta i samhället på samhällets villkor? Vad är poängen med att betala skatt till politiker så att de kan finansiera det här totalitära galenskapet? Det är lika bra att du får sparken så att du kan bli anställd någonstans där du kan vara dig själv istället. Du kommer inte dö av att vara arbetslös ett tag. Det finns värre saker än att gå på SOS. Och ifall det, mot all förmodan, skulle vara så pass illa så att du riskerar fysisk skada för dina åsikter, Nordkorea-style liksom, så är det bara att flytta till ett annat land där du inte skulle få sparken för att uttrycka dina åsikter. Det finns alltid någonting man kan göra så länge man kan röra på sina armar och ben. Och för den delen så får man inte bli sparkad hur som helst heller. Så om det nu skulle hända kan du lika gärna ta tillfället i akt att göra samhället en tjänst och utmana det beslutet offentligt. Gör det till en stor grej. Ta det till rätten. Hör av dig till media. För ditt strå till stacken för demokratin. Det finns ett talspråk i stil med: att tala är silver, att tiga är guld. Ät kuk, seriöst. Om du är tyst så lämnar du walkover till Islamiska staten. Till pappor som mördar sina döttrar i hederns namn. Till korrupta politiker och vilket annat rövhål som helst som försöker styra över hur andra ska leva sina liv. Tig och andra kommer tala i ditt ställe. Att vara frispråkig gynnar både individen och samhället som helhet. Hela poängen med mina videos är att hjälpa människor att uttrycka sig, och det vore faktiskt jättebra ifall fler människor kunde börja göra videos så att jag slipper göra en video om varenda jävla skitsak som händer i Sverige. Efterbliven, absurd skit händer regelbundet, och det är helt enkelt omöjligt för mig att hinna ta itu med allting, särskilt med tanke på hur min process ser ut. Folk tror att jag bara ställer mig framför en kamera och börjar prata. Mina videos skulle inte kunna vara mer onaturliga och fake. Jag spenderar dagar på att skriva ett manus där jag försöker utveckla mina tankar så sammanfattat som möjligt, slipar på alla formuleringar, fixar i ordning källor, och sen så spenderar jag en dag ungefär 5 timmar på att spela in det manuset ord för ord. Och så tar jag flera tagningar per textstycke också. Och sen när det kommer till att redigera videon så tar det några timmar att göra det också. Så det du ser just nu är inte naturligt för 5 öre. Så det är inte konstigt att du tycker att jag är bra på att uttrycka mig. Jag har nämligen lagt flera timmar på det. Men det behöver såklart inte vara så här jobbigt att göra videos. Man kan också göra som Sargon of Akkad, eller Harmful Opinions, eller TLDR, det vill säga man sätter ihop ett skarpt manus, sen läser man upp det framför en mikrofon med rätt inlevelse och så slänger man upp relevanta bilder på skärmen av källor till det man pratar om eller roliga illustrationer så att tittaren inte blir uttråkad. Eftersom man aldrig spelar in sitt ansikte kan man lägga 1000 spänn på en riktigt bra mikrofon istället för 3000 på en okej videokamera. Det fungerar lika bra för att få fram en poäng. Det är mycket enklare att göra videos på det här sättet och man kan vara anonym ifall man nu föredrar det. Och det vore bra ifall fler människor kunde göra videos, för då hade vi fått fler perspektiv på samhällsämnen än bara mitt.
Till exempel, jag kan inte ett piss om ekonomi, så därför kan jag inte analysera invandringspolitiken ur ett sådant perspektiv. Och då menar jag inte enkla saker som kostnader och vinster. Jag menar snarare att det finns teorier om att massinvandringen egentligen grundar sig i en ekonomisk kris och ett behov att införskaffa skuldslavar och konsumenter. Det är ett sätt att hantera statsskulden, hålla igång det nuvarande defekta finansiella systemet som bygger på oändlig expansion. Och den egentliga lösningen på alla våra problem är inte att rösta på SD, det är en bankreform. Tycker du det låter som att jag vet vad jag pratar om? Det gör jag inte. En följare berättade för mig om allt det här. Jag tycker det låter jätteintressant, men jag förstår inte ett piss av det jag nyss sa, för jag kan inte någonting om ekonomi. Och det är precis min poäng. Det finns så många människor som sitter på intressant kunskap, som aldrig når allmänheten, som har intressanta analyser. Jag skulle vilja lära mig mer av dem. Folk borde uttrycka sig mer. Och låt oss vara ärliga, jag kommer inte göra det här för alltid. Jag ger min YouTube-karriär 2 år till max. Så låt mig erbjuda några praktiska tips som jag tror kan göra människor bättre på att uttrycka sig. Ni får testa dem och berätta. Nummer 1. Lär dig så många ord som möjligt. Ord ger form till tankar. Föreställ dig hur verkligheten skulle se ut om vi inte hade ord. Föreställ dig hur kommunikation med andra människor skulle se ut. Ord är det mest grundläggande av allt, och ju fler ord man kan, desto mer kan man sätta form på det man tänker. Så om du stöter på ett ord du inte förstår, googla innebörden och memorisera den. Och reflektera gärna över hur många olika sätt det finns att tolka ett enda ord på, för då kan man hantera missförstånd bättre. Man kan göra sig förstådd bättre. När man sitter och försöker komma på olika sätt som man kan feltolka saker på, så händer följande. Man inser hur subjektiv verkligheten är. Om ett ord har en definition så kan det finnas upp till 5 olika tolkningar av den definitionen. Så ett ord kan betyda 5 olika saker beroende på vem du pratar med. Så man får en hum om vad som är fel sätt att säga det på. Och då blir man bättre på att klura ut vad som skulle kunna vara rätt sätt att säga det på. Och då menar jag inte rätt som i politiskt korrekt och kan inte såra någon, utan rätt som i bäst beskrivande. Man inser även att det är helt möjligt att få precis vad som helst att låta logiskt, oavsett hur fel och absurt det är. Vilket är en anledning till varför jag aldrig har köpt radikalfeministiska teorier om porr. Visst, man skulle kunna se porr som att det har ett budskap om att människor kan säljas. Eller så kan man inse att ett perspektiv är inte fakta. Men det är ett helt annat ämne. I George Orwells roman 1984, som handlar om ett kontrollsamhälle, så ger regeringen ut tunnare och tunnare lexikon för varje år, eftersom de vill kontrollera folks tankar genom att förminska deras ordförråd. Svårigheter att formulera sina tankar är poängen med politisk korrekthet. Att skapa en åsiktskorridor och göra politiskt oliktänkande i stort sett omöjligt, för till slut kan ingen varken uttrycka sig eller ens tänka sig hur ett annorlunda samhälle hade sett ut, då tankar i viss mån kräver ord. Man försöker alltså knuffa bort vissa sorters tankar genom att stämpla dem som rasistiska, så att ingen ska vilja tänka dem, för vem vill vara rasist? Men det här kan såklart appliceras på alla möjliga sorters tabun. Nummer 2. Ägna tid åt att tänka. Många människor har inte tid att tänka eftersom de jobbar eller går i skolan. Vilket kanske är poängen med att jobba eller gå i skolan. Men nu ska vi inte bli konspiratoriska här. Jag brukar nästan dagligen ta 1 eller 2 timmar långa promenader där jag bara reflekterar över allt möjligt. Och det är nog därför jag är ganska bra på att förklara mina tankebanor. För jag har lekt väldigt mycket med dem. Jag spenderar väldigt mycket tid med dem. Jag funderar konstant för att jag tycker att det är kul. Det ger mig en utlösning. Det känns skönt att få insikter och att söka förståelse. Det är spännande att utforska det mentala planet. En människa har kapaciteten att tänka alla tankar som någonsin har tänkts och någonsin kommer att tänkas. Det är så pass enormt det mentala landskapet är. Varje människa borde eftersträva att lära känna sig själv och verkligheten på den absolut djupaste nivån som går. Och alla hörn måste utforskas, oavsett hur mörka de må vara. Jag har ingen skam i kroppen, för jag ser inte poängen med att skämmas. Jag ser inte poängen i att må dåligt över tankar och känslor.
Skam är ett hinder för utveckling. Och att göra något annat än misstag i livet är helt enkelt inte möjligt. Det är via misslyckanden som man finner sin kunskap. Att göra fel leder en närmare vad som är rätt. Och om jag gör någonting fel så ser jag bara till att lära mig av det. Och ifall jag fortsätter att göra någonting fel så kanske jag tycker om det. Och då kanske det inte är fel till att börja med. Nummer 3. Skriv så ofta du bara kan om dina funderingar och idéer. Det gör ganska mycket att kunna se sina tankar på papper. När man skriver så måste man verkligen fundera på vad det är man tycker och varför. Det är en tankestimulerande process, men processen innefattar även observation. När du har skrivit ner någonting på papper så behöver du inte hålla det i huvudet längre, för nu är tanken på pappret istället. Och det är nästan som att utrymme då frigörs i huvudet så att du nu har mer mentala resurser att kunna reflektera omkring tanken och utforska den ur olika aspekter. Det finns så många gånger jag har upptäckt nya tankebanor genom att skriva om mina tankar, just för att mitt sinne blir stimulerat på ett särskilt sätt. Att skriva kan ge insikter som kan hjälpa dig tänka mer optimalt. Det är ett verktyg för att lära känna sig själv. För när man skriver om någonting så lockar man fram en tydligare uppfattning om sin egen uppfattning. Och man ska inte känna någon press. Syftet är inte att visa texten för någon så att de kan döma den. Syftet är att utforska. Så låt dig själv fundera gott och länge på vad du tycker och varför. Det är inte meningen att du ska ha några svar direkt. Det kan ta lång tid att komma underfund med. Men kom ihåg att alltid ifrågasätta dina egna tankar lika mycket som du ifrågasätter andras. Ifall du märker att dina åsikter inte är grundade i vattentät logik, byt ut dem. Moral är som meningen med livet. Den finns inte egentligen. Det är en perceptionsfråga skapad av människan. Om det inte fanns en människoart på planeten så hade det heller inte funnits en varelse som kan peka på en händelse och säga det där är rätt eller det där är fel. Så ta den här människoskapade konstruktionen och för den åt sidan när du funderar. Var inte rädd för dina egna tankar. Ibland måste man gå över gränsen för att veta vart gränsen går. Aristoteles sa att det är ett tecken på ett utbildat sinne att kunna underhålla en tanke utan att acceptera den. Det vill säga att kunna fundera över allt möjligt och förstå sig på vad som helst utan att själv hålla med det. Och det stämmer. Förståelse är inte samma sak som acceptans. Det går inte att förlora på förståelse. När ditt sinne expanderar så ökar dina möjligheter och helt plötsligt så kan vad som helst bli stimulerande för att du kan hitta en infallsvinkel att göra det stimulerande. Och det ökar livskvaliteten. När man verkligen har tänkt igenom varför man tycker som man gör och man får ner det i skrift så kommer vissa av formuleringarna att lagras i huvudet på en. Vissa slutsatser kommer att sitta som sten. Då kan man enklare förklara sin logik för någon ifall man skulle hamna i en diskussion. Istället för att bara bli ställd. Men sen är det också så att du vet inte allting och du hade aldrig någonsin kunnat veta allting. Varje gång man lär sig något nytt så inser man att man egentligen inte vet mycket alls. Man kommer alltid bli överraskad och stum av någonting som den andra parten säger i en diskussion. För alla individer tänker på sitt eget sätt och det går inte att förutspå någon annans tankar. Och det är något man ska omfamna. Det är inte något man ska skämmas för. Ifall man befinner sig i en diskussion finns det inget som helst fel i att säga jag har ingenting att säga till det där. Det där var en väldigt annorlunda synvinkel. Jag har aldrig hört det där innan. Jag vill gärna ta mig lite tid att smälta det du har sagt. Jag behöver undersöka idén ur olika vinklar för att se hur vattentät den är. Det där kommer du aldrig få höra någon säga i SVT-debatt. Eller någon politisk debatt överhuvudtaget. Tyvärr är det så i vårt ytliga statusfixerade samhälle att varenda jävla kukhuvud måste framstå som en expert. För att kunna behålla sitt yrke som trovärdigt överhuvud. Trots att det är pinsamt uppenbart att de inte vet vad fan de håller på med. Till exempel den här gången när idioterna i Stockholm och Mona Sahlin trodde att jobb och terapi till återvändande terrorister skulle få dem att sluta vara terrorister. Det finns ingen som helst forskning som stödjer ett sådant förslag. De drog bokstavligen fram det ur arslet efter en radikal kommunistfylla. Våra politiker vet inte vad fan de håller på med och ingen borde eftersträva att vara lika patetisk som en politiker. Så skit i andras förväntningar och var lite ödmjuk istället. Du vinner på det i längden.
Om man känner att man vet vad man pratar om, då är det mer troligt att man kommer våga yttra sig i en diskussion. Och man hamnar inte på en sån platå helt automatiskt. Man måste läsa på och utmana sig själv. Det är bra att bolla sina tankar med andra och diskutera med dem. Det kan hjälpa dig att etablera din egen åsikt ifall något känns osäkert. Och sen är det även så att ju mer man debatterar, desto bättre blir man på det. Sist, men inte minst, vill jag erbjuda några tips på hur man gör en bra video. För det första, använd en bra kamera. Ha ordentlig ljussättning på ditt ansikte och använd inte en jävla avsugningsvinkel. Små detaljer utgör en helhet, så lägg gärna tid på saker som anses vara triviala. Om du pratar om en specifik händelse eller refererar till något du har läst, släng upp en screenshot på skärmen av din källa. Detta ökar din trovärdighet och gör dig mer övertygande. Man bör känna att man har något som är så viktigt så att man bara måste dela med sig av det till resten av världen. Passion är smittsamt. Om du inte är intresserad av det du pratar om, hur kan du förvänta dig att någon annan ska vara det? Slösa inte folks tid, okej? Var inte så arrogant och tro att folk vill se dig sitta framför en jävla kamera och säga flera fucking jävla minuter medan du försöker få fram din poäng. Stup i kvarten. Slösa inte folks tid. Fuck that. Skriv ett skarpt manus och få fram det viktigaste. Skär bort alla onödigheter. När det kommer till manuset, du får gärna erbjuda komplexa tankebanor, men gör dem lättförståeliga. Försök att sammanfatta utan att vara för simpel. Motivera varför du tycker som du tycker. Släng inte bara ur dig en slutsats som om den vore självklar. Ingenting är självklart. Du får gärna betona detaljer och undvika generaliseringar. Bemöt missförstånd innan de hinner uppstå. Ifall du inte menar att alla muslimer är våldtäktsmän, säg det då. Annars framstår du bara som en intolerant kuk och då kanske du skrämmer bort folk som hade kunnat hålla med dig ifall de förstod vad du menar egentligen, och det är bara dålig marknadsföring då man skrämmer bort en potentiell följarbas. Man kan inte skriva ett bra manus utan att vara någorlunda öppensinnad och kritiskt tänkande. Fråga gärna dina meningsmotståndare hur de resonerar för att kunna förstå vad deras logik grundar sig på och vart den i så fall brister. Antingen lär du dig det och kan bryta ner deras tankedefekt på ett pedagogiskt sätt, eller så lär du dig att de faktiskt har en poäng, och det kommer göra din världsbild mycket intressantare. När jag skriver manus så försöker jag förklara så utförligt som möjligt, men ändå så sammanfattat som möjligt. Man vill erbjuda nyanser och framföra en utvecklad poäng, men utan att slösa tid. Och detta gör att man anstränger sig för att komma ner till kärnan i det hela. Det är en process som tar lång tid, och det ska den göra. Du måste kämpa för kvalitet. Ingen skiter kvalitet. Här är ett montage där jag får utlösning.